Hej! Nu vill jag ha en genomgång om vad jag kallar för user input här. Men i praktiken ska jag visa lite grann hur ni kan göra för att låta spelaren era till era program eller spel i Unity kunna trycka ner knappar och det ska kunna kännas igen. Jag hoppas att det här kan bli lite kul. I Unity finns det massa funktioner som ni har tillgång till och kan använda er av, som är färdiga funktioner för att göra saker som ni liksom inte behöver skripta eller programmera själva, utan ni kan bara använda färdigt. Och det är lite av styrka med att använda en färdig spelmotor. Ni behöver inte koda kollisiondetektion eller gravitationsdragningskraft eller sånt där, utan det kan Unity, det har de som skapat Unity redan gjort. Och den det kommando som man använder, eller den funktion som man använder för att ta emot en knapptryckning, heter så mycket som input.getKeyDown och sen är det parenteser, och innanför parenteserna skriver man vilken knapp man letar efter. Och det är lite nytt det här, det är det står input, och det är en punkt, och varför är en punkt och sådär. Ska vi visa. Input är en klass. Och i Unity finns massa olika klasser. Och varje klass innehåller olika funktioner och kommandon som ni kan använda. Och input i Unity innehåller saker som ni kan använda för att ta emot knapptryckningar eller spakar eller vad man nu har, om man har en joystick. Eller om man har, om man gör ett mobilspel kanske, om man trycker på skärmen och sånt där. Allt som har att göra med att användaren ska göra någonting mot och hur man tar emot det. Så har, där finns det grejer in i input för det. Och alltid när man har en klass som har liksom funktioner inuti sig själv, så använder man punkt. Och ni kommer märka att när ni skriver koden, och så skriver ni kanske input och så skriver ni punkt, då får ni direkt upp en lista över vad som finns inne i input. Och det kan vara rätt skönt att veta om. Så att punktnotation för att liksom tala om någonting som ligger inuti något annat. Och sen har vi då funktionen getKeyDown. Som då är själva funktionen som kollar om en knapp trycks ner. Och så måste vi då ange innanför de här parenteserna vilken knapp det är vi letar efter. Ja. Den här funktionen ger ett värde som är true om den angivna knappen har tryckts ner. Så att till exempel jag tar en bool-variabel där. Kommer ni ihåg datatypen bool när vi tittade på datatyper förra omgången? En variabel av typen bool kunde ju vara true eller false och inget annat. Jag har skapat en sån där, jag döpt den till någon har tryckt på A. Och sen så hämtar jag input getKeyDown A. Så den här variabeln, någon har tryckt på A, blir true när någon trycker på A. Yes. Nej, i det här fallet så kan man säga att alla, det är A-knappen. Den tar emot en sträng där. Du har rätt. Man kan skriva. Jag har inte provat med stora bokstäver i de där strängarna. Jag brukar köra med små bara. Men till exempel uppåt pilknappen. Då kan man skriva up. Där uppe. Där i. På engelska. Eller down. Space för mellanslag. Så det är olika ord som man lägger in där. Så oftast är det rätt logiska ord. Test. Prova er fram, ni hittar säkert. Annars så får ni gå på nätet och leta. Det finns listor över vilken sträng som leder till, som den kollar vilken knapp. Men vi behöver också använda något som kallas för if-satser. Och det här är grundläggande i programmering. Att veta om vad en if-sats är. Med if-satser kan programmet göra olika beroende på situationen baserat på ett förbestämt villkor. Har jag skrivit där. Ofta så är det ju så att programmet gör lite olika saker beroende på
vad som händer, eller hur? Och hur skriver man då en if-sats? Jo, man skriver if och sen är det parenteser och innanför de här parenteserna skriver man ett villkor. Och ett villkor kan sägas vara ett påstående. Det här, om dörren är öppen, gå igenom. Till exempel. Och sen är det då parenteser. Måsvingar är det. Och de indikerar början på if-satsen först. Och längst ner har vi slutet på if-satsen. Och däremellan de två måsvingarna. Alltså de här. Där skriver man, däremellan de två måsvingarna skriver man koden. Som ska inträffa om villkoret blir true. Men ett villkor, det här påståendet jag pratar om. Det resulterar alltid i att det blir true eller false. Och vi ska prata lite mer om if-satser senare och hur man kan göra. Men nu vill jag prata om hur man kan göra det i kombination med den här knapptryckningsfunktionen. Så om jag skriver där input.getKeyDown och sen en tangent inne i if-satsen. Den blev ju true om en knapp trycks ner, eller hur? Så att om jag använder en if-sats så kan jag sen skriva kod som ska hända när en knapp trycks ner. Till exempel. If input get key down B. Jag har valt knappen B här i det här exemplet. Då minskar jag antalet bananer. Jag tar minus minus på min bananer-variabel som vi för exemplets skull säger att vi har. Och så skriver jag ut ett meddelande. Du äter en banan och har nu bananer kvar. Tala om hur många bananer man har kvar. Och det här. Det måste jag alltså göra. I update. Därför vi måste fråga hela tiden. Kontinuerligt. Om en knapp trycks ner. Vi kan inte bara kolla i start. Om han, personen som kör spelet. Råkar trycka på B exakt när spelet startar. Utan vi måste kolla lite hela tiden. Yes. Om jag håller ner B. Bra fråga. Om man håller ner B. Kommer. Vad händer då? I det här fallet. Med den här funktionen. Get key down. Så händer ingenting. Det händer ändå bara en gång. Så att den kollar en gång. Om den har tryckts ner. Yes. Men jag tänker det här räcker inte riktigt. Om vi ska använda en tangent för input och låta spelaren trycka för att kunna styra någonting. Det kanske skulle vara lite kul att vi kan låta spelaren styra lite objekt. Då måste vi lära oss några till Unity-funktioner. Så för att nå ett objekts position i världen använder vi den som heter transform.position. Och för att då sätta objektets position med kod kan man skriva transform.position är lika med och sen så står det någonting mystiskt. New vector 3 xyz. Okej. Till att börja med. Tillsättningsoperatorn har ni hört om förut. Den sätter ju någonting. Men den där new. Vad den gör är att den skapar en ny vektor 3. I minnet. Så att den nya vektor 3 som finns i minnet. Ska hamna in i position. Och det här gör man med objekt till klasser i Unity. Man använder nyckelordet new. Det behöver ni inte göra till exempel för vanliga variabler. String, int, float och de där. Men ska ni skapa ett objekt av en klass så behöver ni göra det. Och egentligen så räcker det för er att ni vet att man ska skriva new där. När man ska sätta en position.
En vektor 3, vad är det för någonting? Jo, alla positioner i Unity lagras i den här typen av objekt som kallas för vektor 3. Och en vektor 3 är egentligen bara ett objekt som håller tre värden. Position på x, position på y, position på z. Och x, y, z är alltså bredden, höjden och djupet. Hur långt på vilken position på bredden, höjden och djupet i världen. För allting i liksom den här 3D-miljön som är i Unity, det är egentligen bara ett tredimensionellt grid-system kan man säga. Där. Så att ens position har alltid ett x, y och z-värde. Om man jobbar i 3D. Nu förutsätter jag att vi kör 3D i det här exemplet. Jobbar vi med 2D, då hade vi kanske haft en vektor 2 istället. Och då hade det varit bara x och y. Man har valt 2D-projekt i början på spelet. När man skapar projektet. Men för exempelvis skull så håller vi oss till 3D just nu. X, y och z håller positionen. Och det ligger i ett enda objekt som kallas vektor 3. Yes. Och den i sin tur lägger vi då i transform.position. Så objektets position. Men om jag då vill flytta objektet. Om jag redan har satt en grundposition och så vill jag kontinuerligt under spelets gång. Till exempel medan jag trycker i en knapp. Flytta ett objekt. Den ska flytta lite bara hela tiden. Då kan vi till exempel använda plus är lika med. För att öka värdet i transform.position. Men vi ökar den med en ny vektor 3. Så att om jag vill öka den i x-led så kör jag plus lika med en ny vektor 3. Och sen skriver jag ett värde i x. Och så skriver jag 0 i de andra. Jag tror jag kommer visa ett exempel för er sen också. Storlek då. Den ligger också i transform. Transform.localscale. Med den kan man nå objektets så kallade skala. Eller scale på engelska. Om man vill sätta skalan så är det då också en vektor 3. För vektor 3 är egentligen bara ett värde, ett objekt som håller ett x-värde, ett y-värde och ett z-värde. Men när vi sätter in det i position, då kommer den sätta den på vilken position i världen den ska vara. Men när vi sätter in vektor 3 i local scale, då kommer den sätta vilken skala objektet ska ha. Och skala går från 0, alltså det kan gå från vilka siffror som helst. Men om man säger så här, en etta i skala, det är den liksom 100% av ursprungsstorleken. Så om man sätter en 2 där då till exempel, då blir den dubbelt så stor som det första ursprungsstorleken. 0,5 blir hälften så stor. Är ni med? Så skala på bredden, höjden och djupet. Så. Om man då vill ändra skalan så är det samma princip. Som när jag skulle ändra en position. Jag kan köra plus är lika med. Och ändra skalan på ett objekt. Och sist så vill jag prata om rotation. Transform är ju då en klass i Unity. Och ett objekt, varje objekt i Unity har ju då en transform component. Och det är den vi når när vi skriver transform. Och varje transform har position, scale och rotation. Så det är därför jag har gått igenom de här tre. Och nu tänker jag inte säga för att sätta en position. Utan nu tänker jag att använda exempel istället för att återställa en position. Därför att positioner, eller rotationer, förlåt. Rotation, återställa en rotation. En rotationer i Unity lagras inte i någon sorts vektor 3 eller så. Utan den lagras i någonting som kallas för quaternions. Och det är lite mer avancerat typ av objekt som jag själv egentligen inte har jättebra koll på.
Ni som är matematiskt lagda kanske kan vara intresserade av att läsa på om quaternions och sådär. Används ofta för att beräkna rotationer av objekt i 3D. Men eftersom den är lite mer invecklad så har de skapat lite enklare funktioner för att hantera rotation. Så att jag skriver för att återställa rotationen så att den blir som den var från början. Det blir noll i ingen rotation. Då sätter man bara new quaternion och så har man inga parametrar mellan parenteserna som vi hade med vektor 3. Men för att rotera den så kör man transform.rotate bara. De har skapat en funktion för det. Och den är så pass smart att där kan man skriva med grader hur många grader man vill liksom rotera den. Mycket lättare att tänka i grader än att hålla på att tänka i quaternions. Så att om man vill sätta en position faktiskt, då kanske man vill först bara återställa rotationen och sen köra rotate. Yes. Ja, det kan man göra. Det kan man göra. Men jag tror att det är lättare att bara köra återställ först helt och sen sätt om du ska sätta. Men jag förstår, du vill återställa bara x-led. Det ska gå. Vi kan ta reda på hur man gör det. Så för att skriptet ska fungera måste det också vara applicerat på det objekt som den ska styra. Okej. Vi har ju använt den här transform vad ska jag kalla det? Transform component objektet. Men för att den ska hitta sin transform så måste den vara applicerat på ett objekt. Och nu kan inte bara applicera den på vilket objekt som helst som vi gjort tidigare. När vi applicerat dem på bara typ kameran eller directional light och sådär som jag gjort tidigare. När vi bara skriver ut i konsolen. Nu ska vi styra ett faktiskt objekt. Så då behöver jag först skapa ett objekt i Unity som jag ska styra. I det här exemplet så har jag skapat en kub. Det gör man lätt genom att man går upp i menyn och så väljer man create. Jag tror man väljer create. Och så väljer man cube. Och för att liksom applicera den på rätt objekt. Så, och det här vet ni ju redan eftersom jag har lagt den på main camera directional light tidigare. Men nu måste ni lägga den på den här kuben som den då ska styra. Eller man kan ju såklart också dra den direkt till själva kuben. Ute i scenen. Det går också. Tillbaka till tangenttryck. Jag fick ett fråga här tidigare om att hålla ner tangentknappen. Input get key down ger true om en knapp trycks ner. Input get key ger true om en knapp hålls nedtryckt. Så att om jag vill till exempel flytta ett objekt kontinuerligt när jag trycker på D-knappen. Jag har WASD eller någonting. Så vill jag flytta objektet. Då kanske jag vill använda get key istället. Men om jag vill att någonting ska hända. Ett objekt ska skjutas iväg. När jag trycker på space-knappen. Då kanske jag hellre vill använda input get key down. Ni förstår skillnaden mellan de där två. Det finns också input get key up faktiskt. Som händer när man släpper en knapp. Och lite olika saker. Det finns massa olika grejer. Ni kan ju testa och se själva. Nu skriver input punkt. Och se vad som finns där inne. Det kan vara lite intressant. Även alla liksom, typer av objekt i Unity. Men trycker punkt så kan ni se vad som finns där. Trycker ni transform punkt så ser ni vilka saker som finns under transform. Det finns många fler än det som jag har nämnt.
Jag har ett exempel här. In i update så har jag då använt DAWOS för att flytta ett objekt. Så att under varje knapp så har jag satt då transform.position plus är lika med och sen en ny vektor. Och sen har jag då använt 0,2f. Varför skriver vi 0,2f? För att, precis, vektor 2, objektet som håller positionerna, positionerna är i floats. Floats. Yes. Ja. Yep. Update. Yes. Korrekt. I det här fallet. Ja. Det finns vägar runt det. Men ja. Så att om man trycker. Om man har en snabbare. Den update uppdaterar. En gång per frame. Och om man då har en snabbare dator. Så kommer den åka fortare. Om man har en långsammare dator. Helt rätt. Ja. Yeah. Oh, du har rätt. Dåligt exempel. Jag har skrivit get key down där. Vänta, där måste jag ändra i. Kolla här. Det måste ju vara get key. Jag berättade ju om det alldeles nyss. Varför har jag... Get key ska det ju vara i mitt exempel. Get key. Annars måste man trycka om och om igen för att den ska öka positionen. Eller hur? Så där. Mm. Och då måste jag göra det även i mitt nästa. För här har jag också get key down. Och det kanske min animation försvann. Vi får se. Get key ska det vara. Så. Det såg bättre ut. Ja. Så när jag gjorde det där. Jag tog bort den här 0.2. På alla riktningarna. Och så skapade jag istället en variabel. Som jag gör public. Och som jag döpte till speed. Så att jag kan sätta den. Från inne i Unity. Och sen så sätter jag den där speed. I plus. Om den ska åt höger. Sätter jag den på plus i x-led. Vänster. Minus i x-led. Om den ska uppåt. Så är den plus i y-led. Och ska den neråt. På s. Så är det minus i y-led. På så sätt så kan jag kontrollera hastigheten och testa mig fram lite grann in i Unity. Och behöver inte gå in i koden och skripta hastigheten. Det är ett snabbare sätt att hitta rätt hastighet på sina objekt. Det här är ett bra tips. Det här tycker jag ni ska göra sen också. Nu är det dags för dig att prova det här.